Nu bär det av till Öland och Böda. Ska vi åka till nu. Och de andra är ute i bilen. Bilen är helt full med packning. Och ändå så ska vi få i det här sista nu. Med lite mat och de sista grejerna. Så det är spännande att se hur vi får plats med allting. Joakim backar ur bilen nu. Så man kan tro att vi ska vara borta mer än en vecka. Med tanke på hur mycket grejer vi har med oss. Men ja, det är mat och annat. Och grejer för 6 personer. Så att det blir lite grann. Hej! Hej! Tror du att vi får in det sista? Ja, men jag... Du trodde inte ens vi fick in det första. Jag förstår inte varför han ska ha med sig den här Ludvig. Ja, han vill ha den i knät. Ja, eller så råkar... Råkar vi glömma? Pappa glömma den. Oj då. Eller... Mm. Du kan ge Filip hans kudde och grejer, Oliver hans nalle och... Åh, herregud. Ja. Känns som vi ska vara borta i en månad. Mm. Bilen är välfylld. Ja. Kan man säga. Jag tror vi har en stor bil. I alla fall. Ja, nu är vi på väg. Fast nu fick vi stanna för att det är tydligen träd som har blåst över vägen. Vad roligt. Ja. Ja, så Joakim är ute och hjälper till med trädet och det kommer ännu med motorsåg, så förhoppningsvis så är vi loss snart härifrån. Hallå. Hej, nu börjar du filma när det regnar. Ja, det har väl typ regnat, det har varit dåligt väder hela vägen. Blåser som bara den. Ja, husvagnarna går. Tur vi inte kör husvagn. Ja. Men vi har tillräckligt stor bil för att vinden ska ta tag rätt bra i den här bilen också. Lite obehagligt mellan dem. Ja. Men... Vi kör lugnt. Jag kör lugnt. Ja, jag sa att vi kör lugnt. Ja, bra. Jag trodde du anklagade mig. Du är så bra på att vara så här. Ja, jag är kritisk. Det är du. Ja. Men nu närmar vi oss Jönköping. Ja, 20 minuter kvar till Jönköping och det är första stoppet. Pizza Hut i Jönköping. Woo! Hej Alice. Min pappa inne på Pizza Hut. Och sen så ska vi köpa lite McDonald's, Alice. Ja. Vi äter i bilen. Hej tittarna! Vi ska åka till Öland, eller Böda, eller vad det nu heter. Det heter både och. Ja. Böda på Öland. Men hur många timmar har vi varit i bilen? 2 timmar. Massa vatten. Oliver och Ludvig, vad säger ni då? Det är fint.
borta så har vi Borgholms slott. Nu kommer pappa! Pappa! Vad gör pappa? Han är förvirrad! Jag ska lägga kortet så vi kommer in. Hur går det för pappa? Hur går det egentligen? Ja, men den ville ju inte. Nu, ja. Det här kortet ville fungera. Hallå barnen! Har vi kommit? Har vi kommit till stugan nu? Det är i Böda! Ja. Och jag kan visa er runt. Här är vårt lilla vardagsrum. Vardagsrum och allt. Och grejer. Grejer överallt nu, för vi har inte här. Vi har inte packat upp hem. Nej, ja. Och här är toaletten, här är Philips rum och jag vet inte vad som är här inne. Här är mitt och Ludvigs och Alice rum. Ja, här, jag och Ludvig sover här uppe med våra gosedjur. Och Alice sover här nere med alla sina gosedjur. Eller ett gosedjur där. Och hundarna här. Ja. Så vi går på lite upptäcksfärd. Och jag och Sara har en bäddsoffa. Ja. Som vi hoppas är stor nog för oss båda. Det ger sig. Och skulle den inte vara det? Ska vi gå på upptäcksfärd? Oliver, det var väl inte så kallt? Joakim har bestämt sig för att släpa hit rullstolen där borta, och det går ju inte att köra rullstol i sand om man säger så, men enveten är han. Stoppa dig då, Ludde! Stoppa dig då! Jävla fegis! Nu kan de få dig! Nu ska jag bort där. Hej mamma! Okej! Blåser det? Hej titta! Här är stranden! Ja, då är det måndag och vi har varit en natt här nu på Öland Böda. Här ligger hundarna och tar det lite lugnt. Joakim har varit duktig och plockat undan lite här i stugan, för det var ju totalt kaos här. Jag hade nog gått iväg nu med Oliver och Ludvig och Alice till någon sån här buddeshus där det var pyssel och så. Jag hade en jätterolig natt med migrän, så jag är lite sliten just nu. Jag var jättedålig i natt kan man väl säga. Så jag tar det lite lugnt nu och fortsätter och kommer över det här migränanfallet. Så ska vi väl hitta på lite saker sen. Så inte lika bra väder idag. Lite halvmulet kan man väl säga. Men
Vi ska nog hitta på något trevligt ändå. Oj. Sträcker du på dig? Hej Alice, vilken cooling du var. Ja. Ja. Och hej pojkarna. Vad ska vi göra nu då? Åka till glassrestaurang. Ja. Där de har hur mycket glass som helst. Mm. Någon har Nutella runt sin mun. Tokigt. Böda är bäst. Har du fått någonting? Jag har ju blivit biten av någonting. Ja. Det har du. Säkert någon mygga. Ja. Geting. Smörja in det sen. Om det är geting så måste jag ha fått. Kolla! Då hade du nog känt. Och där kommer pappa. Vet ni av vem Sven? Som är ute med hundarna. Det här är pappa. Ja. Så då ska vi alldeles strax. Det är pappa. Åka och äta glass då. Det är som sagt. De har helt sjuka menyer där. Ja, oh, det kommer bli mycket. Mm. Mamma är lite piggare nu så det är ju skönt. Hej mamma. Ja, det är väldigt växlande väder idag. Men har du hittat mina? Då var vi framme vid Källa glassgård då. Supermysigt. Men har vi inte torkat bort Olivers Nutella-mun? Det har vi säkert inte gjort. Nej, men. Hej Ludde. Kom Alice. Medan vi väntar på glassen. Vänta Ville! Oj! Det är gott det! Ja. Ludvig Oliver vill upp där i alla fall. Så. Är det ingen av er som ska klättra upp då? Oliver, kom! Det kommer mindre snart. Hela er då? Ludvig, du har lera på din bok! Yay! Ska du klättra? Någon får bära mig. Nej, det går inte. Jo, det går! Det kommer bli blöt. Det kommer bli blöt. Nej, jag vet inte. Det kommer bli blöt, Anna. Nej, man får inte ha på sig skor. Vill du inte klättra och hoppa? Jag fryser. Men ställ dig i solen då. Hoppa. Då blir du kanske varm. Ja, oj. Nu får du bara hoppa! Det gick ju inte ens fort. Men det gjorde det inte. Var det högt upp? Ja, det var det. Får jag se din rumpa nu då? Oj. Den är blöd. Ja. Kolla, är det hus i min sköna? Alice, kolla Ludvigs rumpa. Kolla vad blöt han är. Oj, oj, oj. Kan du? Alice, kan du putta Oliver? Om du inte är inte ens med.
putta? Hon slår mig. Slår hon dig? Det här var inte jättebra. Det var ju vattenpöl eller? Ja, det regnade ju massa förut. Ja, men det var ju en hel vattenpöl så jag fick ju bada. Alice, sluta! Ska jag putta dig då? Sitter du då? Ja, jag sitter. Jag ser inte. Stopp! Stopp! Vadå stopp? Alice, det är ont. Du slår han. Nej. Man får vara försiktig när man puttar. Duty. Ja. Där. Och. Wee. Det här var otursdag. Otursdag? Ja, men jag fick ju bli blöt. Ja. Det kommer ju se ut som att jag pissar på mig. Men du har ju kissat på dig. Men då har jag inte. Jo. Är du säker på att det inte har något? Jag har inga mynt. Kan mamma ha pengar? Nej. Men man vinner inte på den där. Några? Tänk om man gör det då? Nej, men det är en sån där, du får inte spela tills du vinner utan du har bara ett försök. Kan du lyssna på pappa? Jag lyssnar och ja. Då går jag höra. Oliver, man vinner aldrig på såna här klomaskiner. De är gjorda för att man inte ska vinna. Några har man ju vunnit på. Och han har väldigt tur. Knappt. Det är bara lite bär som är dum. Nu kör vi bara. Pappa. Vi kanske kan åka till husen någon gång. Ja. Kanske. Nej, vi ringer i Vänersborg. Det är inte allt. Kolla här. Du är snart lika lång som mig. Du bara växer och växer. Wow. Vad. Det här var det sjukaste. Ja, den rosa var Alice. Det här var min, tror jag. Och det här var väl min. Eller var den. Ja. Den var nog min. Du kan ge den var nog din, ja. Den här är min. Och så här Omers. Oliver. Titta, filma. Så, då var vi tillbaka i stugan igen då, pojkarna. Vad ska vi göra nu, Ludvig? Charade. Ja. Och vad är det för väder ute? Åskväder. Du får inte prata nu. Så vi kom nästan precis tillbaka till stugan. Och nu åskar det ute och vi har tagit fram charader för barn. Alice har stängt in sig i sovrummet nu med lite chips och telefon. Och tänker mysa där. Riva tycker att hon är inte jätterädd för åska, men hon tycker inte att det är jättekul heller. Så hon vill gärna vara lite nära och gosa. Selma bryr sig inte speciellt mycket. Nu har Oliver. Du är en pianospelare. Du bakar. Du hackar. Är du en kock? En bagare? En sockerbagare? En massör. Ja, du masserar. En massör som du speglar sig. Titta som fixar, du sminkar sig. En massör som tittar i spegeln. Yeah. Ja. Ja, Oliver. Ja. Ja, då får Ludvig köra. Nej, men nu är det ju Oliver gissade rätt då. Nu får vi se. Nu får Oliver köra. Då tittar inte jag nu. Alla som gissar rätt får köra. Nej, det får styras om. Nej, alla som ska. Men då får ju jag. Vadå, det är klart att du kommer gissa. Ja. Skägggiggi. Varför vill hon vara nära oss? Oliver, vill göra en groda? Nej. En kanin. Du hoppar i alla fall. Akta Selmas. Du är en kanin, en groda, en kanin. Nej, det får man inte. Du ska vara tyst.
En höjdhoppare? Ja! Ja! En höjdhoppare. Då är det min tur. En höjdhoppare som skriver en bok. Nej. Som stryker. Som Tävlar. Knådar, bakar. Nej. En höjdhoppare som rullar. Dansar. Nej. En höjdhoppare som ror. Nej. En höjdhoppare som vad? Gissa tittarna på kommentarerna någon gång när det blir en sån här spellive. Ja. En höjdhoppare som tränar. Styrke. Nej. Men boxas. Som vi alltid gör. Som vi alltid gör. Ja, vi gör ju alltid. Äter chips. En höjdhoppare som äter buffé. För det gör vi alltid. Jaha. Nej. Jag tror faktiskt inte. Men vad hela friden? Vi får nog säga pass. Pass. Jag säger pass. Vad är pass? Att vi inte kan. Vi kan inte. Du får säga. Lagar mat. Nej men. Ja. Men då är det min. Ja. Det var ju klart. Vad var det du gjorde när det var så här? Woo! Det var att jag kastade pannkakor. Ha, kastade du pannkakor då? Bestäm dig bara innan du vänder korten. Ja, det är svårt. Men hur ska man vara en del? Ja, du får försöka komma på något. Du plockar äpplen. Nej. Du klättrar på en steg. Du placerar någonting. Du hänger tvätt. Du hänger tvätt. Hänger du tvätt? Nästa då. Kolla på kortet hur Sherlock Holmes. Jag tänker. En tänkare. Men kolla på kortet! Ja, men han kommer nog ihåg. Han vet bara inte hur han ska göra. Hur han ska bli en viss person. Kolla på kortet vad det betyder. Så kanske du vet hur man gör. Men därför jag vill ha någon. Knacka på dörren. Ja, men det är ju det som är att det ska vara svårt utan att är man har. Är det till exempel en skäggig gubbe så kan du ju teckna att det liksom. Ludvig, jag kan kolla och titta men jag kan. Nej. Jag behöver inte säga vad det betyder. Du ska inte kolla. Jag är så nyfiken. Får man varför peka på saker kittla, som varför slicka riva på nej. Mitt nej. Ta dig en tjur. En tomte. En tjur. Hallå. Är du en bebis? Är du en bebis? En bebis som hänger tvätt. En, är du rädd? Är du skrämd? Du är busig! Du gömmer dig. En igelkott. Hide and seek! Ja. Och tjuv! Är du en lundmördare som gömmer sig? Ja. Vad du gör? Du mobbare! Du mobbare! Du. Är du i min mage? Det här är svårt, tittarna. Är du är någon sorts bebis, eller rödluva? Ja! Luva! Vems tur? Jag vill in i magen! Nej, mamma kan göra. Hoppa, den mobbar in i magen. De mobbar att de kollar på sin egna. Ja, men jag blev ju uppäten. Det där var nära. Är det läskigt med Oskar? Ja. Någon gång när vi har live Oliver. Måste ni kommentera. Du målare. Ja. Plockar. Du tar på dig kläder. Så nej, du. En målare klär på sig. Ja. Ja. Och vi. Det var jättelite. Oh, hela vi var. Ja. Jag vill ha live någon gång på. En hund. En anka. Du nosar. Luktar.
Det hackar kotta men en hackspett. Hackspett. Som tittar i glas. Kikare. Kikare. Okej, okay, min tur. Duktiga ni var. Som kolven kikare. Ja. Filmen är här. Vad ska du göra nu då, tror du? Bada. Kommer du göra det nu då? Ja. Om det inte är för kallt. Vi får se. Det är ju ingen tryckande sommarvärme just nu. Det är synd att säga. Men vi får se hur det här slutar. Det var han här, Oliver. Det var du som tjatade ut oss att vi skulle bada. Ja. Så vi får se hur det här går. Men det är ju som sagt här på Öland. Det är, du menar Böda? Oh, på Böda som ligger på Öland så är det ju... Ja, ni kan få se själva. Det är otroligt vackert. Vattnet ser så fint ut. Det ser jättefint ut. När det inte har regnat så ser det. Och det luktar som skit här. Är det någon som har bajsat här eller? Tycker du att det luktar bajs? Ja. Tokigt. Men vattnet ser väldigt fint ut. Vi hittar nog något perfekt ställe. Hur skapades ens vatten? Det regnar vatten då. Hur långt bort ska vi gå då? Där alla är. Där alla är. Där alla fem personer kanske. Men då går vi till alla fem. Jag menar kanske typ långt där borta. Långt där borta? Långt där borta finns det hajar. Ja, vi går så långt ni vill. Ja. Det är bara mysigt att gå. Det är det. Kom då! Ska jag inte ta ett stopp nu? Fy fan, det är ju iskallt. Men, du får ju bara vända dig. Åh, fan! Ska du stoppa dig? Pappa! Han doppar sig. Fyra sådana stycken. Man kan putta pappa. Nej. Det var kallt. Jag vet. Du får dra hålet ända bort till mig. Okej? Det behöver vi inte göra. Jo. Åh, det där var kallt. Då får jag ändå stå. Ludvig, nu har ju pappa doppat sig. Ska inte du det? Sen. Sen idag eller sen en annan dag? Sen idag. Så. Ja. Jag vet inte. Ja, vi får väl se. Oj. Undrar varför det är vatten inne i sanden här nere. Hur går det, grabbar? Det går bra. Börjar ni bli klara? Ja, hej, titta! Oh, shit! Oh, shit! Det
sån här grej. Oj, det ser ut som ett hjärta. Vilken cool mur ni har byggt. Ja. Det måste... Jättekul. Oh shit. Ja. Men nu är det eran tur innan vi ska gå upp. Pappa har doppat sig 2 gånger. Spring bara ut. Spring bara och hoppa. Hoppa va? Ja men spring ut och bara hoppa. Det var det. Så kallt. Nej, det var inte så kallt. Bara du får det gjort. Jag lovar. Räkna bara till 3 och gör det. Jag tänker bara gå. Spring bara. Nej. Jo. Bröderna Andersson. Men då får du också komma. Men jag har redan doppat mig 2 gånger. Ja, men nu filmar jag er. Jag blir inte där! Jag var inte doppad. Lämmen! Nej, jag klarar inte av den. Och nej. Jag ska sluta skudda nu, jag flyttar igen. Så har jag handduken redo till dig när du kommer upp. Det är nu gubben. Oh, dyk med huvudet. Nej. Dyk bara med huvudet och så kommer du upp i så fall. Oliver, du är busig. Ja, det är jag. Nu har jag filmat dig i 3 minuter. Det där är ju inte att doppa sig. Oj, oj, oj. Det där var huvudet. Ja, men du, nej. Så. Vet du vad, Oliver? Nu får vi gå upp igen då istället. Håll. Vet inte om det är... Det syns nog inte på filmen, men det är en liten svag regnbåge där.
det är kul att bada? Ja. Men du, nu sitter ju du i sanden och blir alldeles smutsig igen. Men vi löser det. Ska vi gå upp till stugan igen? Nej, bada mycket mer, det är kul! Spring ut och bada en gång till då. Får vi se om det här är kvar imorgon då? Ska du ta ett sista dopp? Sen går vi upp till vattnet. Kolla vad fult vatten det är. Vad gillar pappa att göra nu? Vad händer nu? Springa! Vad gillar pappa att göra då? Springa. Springa? Nej, men... Ska vi vara lite finsamma nu igen? Och göra vadå? Och det regnar och regnar. Himlen är grå. Vi är på väg, Oliver. Oj, nu tappar jag handduken. Oj, oj, oj. För det regnar och regnar. Himlen är grå. Himlen är inte jättegrå. Nej. Jo. Ja, det måste vara det grå. Det kommer nog snart börja åska igen. Men där har vi gått för långt nu. Nej, vi har absolut inte gått för långt. Hur långt ska vi gå då? En bit till. Vi är på väg. Vi är på väg. Det kommer bli styrt. Det kommer bli extra, tror jag. Det kanske. Det regnar när vi är på semestern, så det här vädret i Sverige är skit. Det är svensk sommar. Nej, men svensk sommar suger. Men vad tur att du om några veckor ska få åka till Spanien då, med din farmor och farfar. Kommer jag säkert vara ute, så kommer det regna helt igen. Men alltså, stanna. Det är lite mysigt det här ändå. Ja. Det är bara lite sorgligt. Sorgligt? Känns det väl sorgligt? Det är någon som gråter i jorden, jag hatar.